tjablongen. Nu har Ted vaknat. Som vanligt så sitter jag här. Som vanligt så är det ljust ute. Som vanligt så är jag trött. Som vanligt så är allt som vanligt. Lyssna lite på Sepultura. Och jag tycker det är jäkla bra musik. Tittar på lite människor som går fram och tillbaka mellan högskolan och sina jobb och allt vad det är. För de ser så korkade ut. Går de där ute, kör bilar och sånt. Där går någon. Där borta. Massa folk som inte går överallt. Mångkulturellt. Så är det jäkla många indier och sånt där jävelskap som går på den där skolan. Ja. Vad kan vi mer snacka om? Jo, jag har en soffa på balkongen. Jag vet inte om ni visste det. Jag har en soffa där. Då sitter man där vid på bordet, eller mot bordet. Här ute kan man ha värsta partiet sen på sommaren. Och på vintern så är det ganska kallt så in i helvete. Ska jag lägga över någonting nu innan snön kommer också så inte det blir helt åt helvete. För det blir de säkert. Jag käkade några mackor i morse med ost på. Ja, det är gott. Nej, tycker vi tycker vad gör vi? Vi gör ingenting. Vi säger hej då tycker jag. Tills jag kommer på något intressant att prata om. För sådana här bloggar är inte speciellt intressanta. Det är så. Det vet kanske inte jag. Ni kanske älskar sånt här. I alla fall. Det hörs någon annan gång tror jag.